the home with bow so holy. La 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 la. De flesta av oss tycker inte jättemycket om våra egna ljud. Och det är ju lite synd, för din kropp tycker väldigt mycket om dina egna ljud. Din kropp har en läkande funktion när den hör dina ljud. Och ljuden ger ju vibrationer. Men nu sitter du kanske ensam hemma och då kan du göra dem. Sitter du på bussen så kan du också göra dem om du känner för det. Det bestämmer du själv. Sitt först så att du känner dig bekväm och bra. Jag känner att min höft är lite gnällig idag så att jag sitter med ena benet rakt. Men bara så att du kan slappna av. Och de här läkande ljuden vi gör, det är också härlig andning. Och sen så tar vi händerna, formar en diamant så du låter tumme möta tumme, pekfinger, pekfinger. Andas in genom näsan och dra upp händerna. Och så andas vi ut på ett H-A så det blir... Gör det en gång till. Drar upp den här diamanten, andas in genom näsan. Stäng gärna dina ögon, dra upp diamanten, andas ut. Och så håller vi händerna med handflatorna vända in mot din navel. Stäng ögonen och bara andas ut. Återigen så formar vi den här diamanten som vi drar upp till hjärtat den här gången. Andas in genom näsan och andas ut på ett Andas in genom näsan. Vänster hand ovanpå. Är du kille så tar du vänster hand närmast din mage och andas in en, två, tre gånger. Och vi kan forma jorden med vår högra hand. Vi formar universum med vänster hand som sluter hela jorden. Och tack för att du hängde med mig en liten stund här. Chin chin. Så, tack. Hejdå.